Välkommen till Plugg efter plugget online. Den här gången tänkte jag berätta lite grann om rotenur, eller rättare sagt kvadratrotenur, vad det är för någonting. Det kan se ut så här. Det här tecknet, den här lilla bocken, det kallas för ett rotentecken, rotenur. Så här står alltså roten ur 64, kvadratroten ur 64. Och vad ska man göra då? Jo, det är faktiskt ganska enkelt. Det är så här, att då ska ni tänka som så. Vad är det som gånger sig själv? Alltså, vad är det som multiplicerat med sig själv blir 64? Får man tänka då. 5 gånger 5, 25. 6 gånger 6, nej. Men, 8 gånger 8 är 64. Alltså, svaret är 8. Och man hör också på ordet kvadratrot nu. Det handlar om kvadrater. Det där är egentligen en kvadrat. Som har, alltså en kvadrat, det vet ni, en fyrkant med lika långa sidor. En kvadrat som har en area på 64, exempelvis kvadratcentimeter. Och så undrar jag, hur lång är sidan i den kvadraten? Jo, det får jag fram genom att ta roten ur 64. Alltså, vad är det som gånger sig själv blir 64?